Winter city side, crystal bits of snowflakes all around my head and in the wind. I had no illusions that I'd ever find a glimpse of summer heat waves in your eyes. You did what you did to me, now it's history. Here's my comeback on the road again. When you're big in Japan. Wow. Big in Japan. Be tight. Big in Japan. Where the eastern sea is so blue. Big in Japan. All right. Bathe and I'll sleep by your side. Things are easy. Vad kommer de ifrån? Vad? Men vad är det som händer? Vad är det? My naked skin, passing silhouettes of strange illuminated mannequins. Shall I stay here at the zoo? Shall I go and change my point of view for every ugly scene? You did what you did to me. Now it's history I see. Here's my comeback on the road again. Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. When you're big in Japan. Tonight, big in Japan. Det är helt otroligt. Big in Japan. Men herregud! Snyggt! Oh my god! Alltså Johan Stahl, hade vi kunnat stå högre upp så hade vi stått högre upp. Jag älskar magi. Det här är världsklass. Jag kan inte föreställa mig att ni någonsin har sett någonting så här bra i Talang. Ja, men du har ju det här, Johan, som man vill ha av en duktig trollkonstnär eller magiker. Att man blir fascinerad, man börjar skratta av överraskning och sen emellanåt blir man lite förbannad. Men jag måste säga, det här var magiskt! Yes! Bianca. Ja, alltså jag är i chock. Alltså det var liksom vackert, det var poetiskt, det var helt absurt. Det är ju absolut det bästa maginumret jag sett i hela mitt liv. Johan, vi ska rösta. Sarah. Jag är ett talangfan. Är man innovativ med vad man vill göra med någonting som är så gammalt som magi och kan få oss så här som barn igen med gåshud. Åh, vilken gåva. Självklart, ja! Tack. David. Ja, jag är ju inte en stort magifan egentligen, men jag älskar just att du kommer in till den här lugna Big in Japan-versionen. Helt svarta kläder, inte massa rök och speglar. Så det är ett stort ja från mig. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Bianca. Du är alltså sjuk. Du har magiska krafter. Och vi har fått varsin magisk kraft här. Att kunna skicka någon raka vägen till final. Och du ska till final! Thank you.
final! I final! Alltså! Hey! Hur är läget, Johan? Det är väldigt bra. Ja, jag förstår det. Dante, berätta. Vad tänker du? Han är sjuk. Ja, han är sjuk. Ja. Han är sjukt bra alltså. Jag är normalt en sång- och danstjej. Det är det jag ser fram emot att se. Men jag tryckte på en magiker. Det är helt sjukt. Men det är ju det jag har sagt. Pirrar det till i magen, då är det Golden Buzzer. När du använde ordet poesi, då tänkte jag, det är nu det kommer hända. För om det här är det för dig, då har det verkligen nått in någonstans. Alltså, jag är helt skakig. Efter den öppningen, det inträdet i Talang 2021, så blir man nyfiken på vad komma skall. Vem vinner egentligen? Ja, vem vinner? Det är den stora frågan. Och vad roligt! Min Golden Buzzer kommer vinna. Och just wait and see. Ja, det kan bli så.